När jag åkte över så hade jag problem med min rygg. Som, du vill liksom aldrig lägga sig och jobba med det. Ja, varenda dag i en månad innan och kände lite grann. Och så när jag skulle gå på is första gången för säsongen så krampade typ hela sidan av ryggen. Och sen när man aldrig haft det förut så vet man inte vad det är eller någonting. Och så får jag väl reda på att jag har problem med disken. Och så går det lite upp och ner och vissa dagar känns det bra, vissa dagar känns det knappt liksom bara luta åt ena sidan. Men så tycker jag ändå att det blir lite bättre när jag ska åka och så några dagar innan så känns det ändå som att jag kanske har fått bukt på det liksom. Och sen när jag sitter i 9 timmar i flyg till Calgary så blir det ju bara skit av alltihopa på flyget. Och i Calgary får jag all möjlig hjälp och det känns även där. Efter några dagar och lite behandling och allt möjligt så känns det även bättre. Så jag är tillbaka på is och så jag känner mig otroligt stark och grym form. Men ryggen efter några dagar börjar strula igen. Och så håller det på så hela campen. Jag kommer tillbaka några dagar och så blir det dåligt igen. Och sen tror jag att jag ska spela 2 sista träningsmatcherna. Och då... ja, då blir det riktigt dåligt. Det strålar hela vägen ner i foten. Och... ja, då är det väl mer eller mindre diskbrocka. Så det trycker mot nerven, mot skelettet. Och... ja, det är bland de sjukare smärta jag känt någonsin. Så jag var desperat att få det någonting gjort. Så efter en och en halv vecka, 2 veckor får jag opererat. Och sen var det 3 månader rehab. Och sen kom jag tillbaka... spela 2,5 match och så får jag en liten touch på knät när jag försöker gå runt en kille på blå linjen. Och får en ny knäskada på 68 veckor förhoppningsvis. Så är starten. Det är ju en tuff start såklart på första året här borta. Ja. Får man säga. Så är det. Vad tänker du kring det då? Hur har du ändå försökt jobba igenom det och den här nya grejen också? Det blir en lite mental prövning också. Ja, mentalt stark blir man om inte annat. Men det är lite svårt. Det är 2 olika saker tycker jag. För första var mest frustration över att sitta i Calgary, känna att man var i sitt livsform och att man inte kunde vara och visa det på isen. Och det är mest frustrerande. Och nu... den här skadan har vi varit mer sorg och mer varit mer ledsen över det. Liksom att det har varit tuffare på det sättet. Så det är lite, känns som att det har varit 2 skilda saker. Fast det håller mig borta från hockey. Liksom. Så att, men det är inte så mycket att göra åt egentligen. Några dagar ledigt nu och sen tillbaka och kriga mig tillbaka om 6 veckor. Bortsett från det tråkiga så har du ändå fått en liten smak av livet här borta. Ja. Hur tycker du att det är här då i Kalifornien överlag? Ja, jag älskar det. Det finns ju allt möjligt. En timme och en halv runt oss så finns det precis i princip allt möjligt att göra. Och nu när jag har varit skadad så har jag haft tillfälle att vara med min familj nästan dygnet runt och gjort en massa roliga saker och så att det inte bara varit negativt heller. Så att det har faktiskt gått, på den biten har gått bra. Vi har haft mycket roligt också. Mm. Skulle du kunna tänka dig att försöka fortsätta här borta? Eller hur tänker du kring framtiden då? Så där, nu när ändå det här året blev så pass speciellt? Det skulle jag absolut kunna göra. Men nu tänker jag väl inte så mycket på det just nu. Nu är vi bara fokus på att komma tillbaka igen. Och förhoppningsvis är det ju slutspel, det är ju det man vill spela. Så att... förhoppningsvis blir det någon variant av det. Det är nog många Djurgårdsfans som hoppas att det kommer tillbaka nästa år. Går det bra för dem i år? Ja, det går bra. Jag är inte förvånad alls. Så att det är alltid kul att spela i Djurgården. Jag tycker det var jobbigt att åka för jag tyckte det var lika roligt att spela i Djurgården som att vara och prova i NHL. Liksom.
det var liksom svårt. Jag ville liksom vara på båda ställena samtidigt. Liksom. Så att, men jag följer dem. Och det är svårt att se några matcher eftersom det är så stor tidsskillnad. Men jag följer ju alla kompisar i laget. Lite mer om dig, just att du har tagit steget hit bort också. Att jag antar att man vill ändå komma till den här punkten att de får ge dig en chans. Ja. Nej, men... Ja. Det är väl såklart. Vi får väl se helt enkelt vad som händer. Det är inte så mycket... Det hade varit skönare att åka hem och känna att man har gjort det man har kunnat. Och... Så... Vi får se här framöver. Mm. Hur har familjen trivs här? Bra. Bra. Tror det är kul för dem också. Som sagt så får man ju... Spendera en hel del tid tillsammans och göra allt möjligt. Och det är man inte så... Det blir ganska mycket timmar borta annars när man spelar och sådär. Så att, det har varit kul. Du har ju varit på rätt många ställen ändå och testat på lite olika ligor och sådär. Ja, jag tycker det har varit kul. Det är många som tycker det är roligt att jag har varit i många klubbar. Liksom många kompisar som brukar håna sådär. Men jag tycker att... Jag har fått sett otroligt mycket platser och personer och kulturer och allt möjligt, så att jag ångrar inte så mycket av den biten. Så. Finns det någon höjdpunkt du kan plocka ut? Eller något ställe som har varit extra bra eller du har trivs extra bra? Här i Kalifornien finns det ju allt möjligt. Yosemite har ju varit grymt. Här i Santa Cruz har ju varit magiskt. Så att San Francisco... Så att, det var det grymt. Även Moskva var roligt att bo i när vi var där. Så att, det var kul. Santa Cruz är ju trevligt. Det här är ju inte, det är inte din hemstad, utan vi har ju fångat upp det här på semestern. Eller på en snabb semester, några dagar med familjen. Men det här är härligt. Jag vet inte om du har väntat om de sista 10 minuterna, men det är ganska fint bakom det. Ja, det är... Vi fick 3 dagar ledigt nu efter skadebeskedet, så jag tänkte att det var bra tillfälle att åka iväg och ladda om lite grann. Mm. Får hoppas att du kommer tillbaka till slutspelare i alla fall, ja, så du får visa upp det lite här borta. Ja, det skulle nog bli bra.